2537 Från år 2000 till år 2010 minskade en koloni av mosar från 10 000 till 6 000. Hur stor var den årliga procentuella minskningen i genomsnitt? Eh, procentuella, den ger er en, uh, en hint att det är exponentiellt. Så om det är exponentiellt så det blir det så här. Vi är lika med C, det gamla värdet, värde eller det ursprungliga, ursprungliga värde. Det vill säga med A, upphöjt till eller förändringsfaktor, upphöjt till tiden. Vi har två värden där. Så vi har från 10 till 6000. Så vi har, om vi räknar an då, så har vi 6000. Nej, det blev 6000 000 istället. 6000 skulle jag skriva. 6 000. Sorry. 6 000, det är nytt värde. Är lika med det gamla värdet som är 10 000. Multiplicera med A och upphöjt till från 2000 till 10 000. 2010. 10 000. Tänk dig, är det tio år? Då har man med 20 000. Så har man den här blir 0. I blir 1. Ochlet mig. Det är sänd på eftermiddagen med den. Så har vi 60 delar har vi 0,60. alltså 6. Där är bot tre sticken Så har vi 0, 60 delar, 0,60. Och till 10. Och centar man tio ruten ur av bodha. Tio roten ur. Tio där. Så har vi A. Oh. Så tio ruter ur. shift. Det var fel. Tio, shift, menade jag. Då blir ja. det 0,6. Eller Lika med, så fick jag 0,95. 0,95. Det är min förändringsfaktor, eh, årliga procentuell så Det betyder att om jag svarar 1,0 minus 0,95. Då är det 0,0. Eh, om man vill ha 0,0 också så har vi 0,05. Och det motsvarar 5 Så den har minskat 5 varje år. Och B. Hur många masar kan vi förvänta oss år 2018 och minskningen i procent är densamma varje år. Så I. Hur många år från 2000 till 2018 Det är 18 år. Det är den som vi ska leta efter. Så har vi 0,95. Nej, ska vara ursprungliga. Vad blir det då? 10 000. 2, 3. Multiplicerar med. 1 är 0,95. Den minskar ju. Upphöjd till 18. Och då jobbar vi med min räknare. Så 10 000. Multiplicerar med. 0,95 upphöjd till 18. Och då förväntas vi att vi har bara... 3 972 stycken eller ungefär 4 000 stycken.